Välkomna till JO-vloggen. Idag ska vi ta på äventyr i Örebro. Det här kommer vi ta lite olika cacher på den här resan. Tillsammans med lite kompisar. Och vi kommer bland annat att hamna under den här vackra stenbron. Så häng med på dagens äventyr. Låt stå. Tomt. Uve. Tomt. Uve. Tomt. Det är tomt. Uve. Det är sådana luckan. Det är tomt. Var det var tomt? Lås tå. Det ska stå lås tå. Lås tå. Det brukar vara lås tå. Vänta ett tag. En steg. Man ska... Når du upp i frågan? Ja, det kanske inte gör. Sen vill jag inte trampa på plasten. Inte stå på plasten. Nej. Nej. Ah, okay. Lås tå. Kan de trycka upp min rumpa? Jag tänkte bara ta det så här. Det var ju ingenting här. Det var inget här uppe. Mm. Har vi kollat med i locket där precis som Hampus? Ja, jag gjorde det. The first location will take you to the next and so on. UV and special tools are not necessary needed but might be helpful. Ja du. Vi grubblar vidare. Det där var ju bittert. Ja, så är det ibland. Man kommer till cacher som inte riktigt... Ja, här som de brukar vara. Man har varit ute ett tag. Senast någon loggade den här var 2022, så det är ett par år sedan. Men jag har gjort så att jag skickat till CEO och sen... Och till sin kompis och se om vi får några ledtrådar. Vi kanske kan ta oss vidare. Eller om det ska vara så, vi har missat någonting. Vi kommer i alla fall göra så att vi åker vidare till någonting annat kul. Alltid finns det något roligt att logga. Kartan är full av äventyr. De går inte av. De här pinnarna går inte... Det är liksom ruttet. Genom rutten. Det här kommer gå åt helvete. Men du är så lätt, så det där blir ju bra. Ja, de är ju ruttna. Det här finns historiskt att det kommer liksom braka rakt ner i backen. Det är ju inte farligare än det vi gjorde på den här bron han klättrade upp. När vi var uppe i gruvorna. Var det nästa då? Rakt över vänster hand. Var den här sidan? Vänster hand. Vänster hand en meter upp. Där är höger handen nu. Jo, jag vet. Du har vänster fot också, har du steg. Ja, det är så ruttna. Alla är ruttna. Mer eller mindre. Jag tror att det är ruttet. Jag skulle behöva... Kan jag få den där blåa där nere? Har du ett hål för något? Jaha, jag behöver en hand till. Jag kan inte skriva här. Nej, släpp ner den. Hur är det, Christian? Det är skönt att hänga där. Det är skönt. Ja. Inga mygg här. Nej. Nej, det brukar alltid vara vart man är med. Den är lite rädd för att de här pinnarna så gav. Det är många som är kan ruttna. Där, återställ. Ska vi ta oss ner också? Vi tog bort en pinne där någonstans. Yes, en av de sista. Ner kommer man alltid. Ja, jag tänker att det kan gå fortare än vad jag vill. Yep. Jag rycker bort den här blåa igen. Vart var det? Kan jag sätta in den igen?
Den är där. Där är den, ja. Ja, jag vill ha in den där mer. Den är inne, Max. Så. Där kom ner. Så går vi till nästa. Här går vi in. Men det, jag har liksom... Mot busshållplatsen? Där, 7 meter däråt. Vad ska jag säga där, trädet? Nu måste komma fram till det trädet. Borde vara det där trädet som är här. Jag ser inget. Det ska vara en 3,5 va? Ja. En traditionell. Svår, det heter 1,5 så den borde ju synas. Var försiktig när du tar den här så ingen mugglare får syn på dig. Ser du? Krille, du eller jag? Är den uppe i äppelträd? Där uppe. Jag ser inte, men... Ja. Där uppe. Cool. Där, den där plöm. Här då? Här är loggaren där. Min sekreterare. Du fick ett äpple på köpet. Nu hittade jag penna. Jag hade en penna. Snyggt. Är det bra äppelträd? Det märker du snart. Hittar du några bra äpplen då? Det som du fick ner var ju ganska fint. Helt okej. Här då. Problemet var att Andreas förstörde det. Så jag tänkte, ta långt ner så sitter det jättehögt upp. Ja. Och så kommer din hand som man ser upp och bara att du står på vacken. Ta en ny bild då. Jag går ut och länge. Hon går tillbaka till... Går tillbaka till bilen. Vart bilen då? Här. Så där. Vi drar vidare och idag sitter jag i baksätet. Jag är passagerare för Rengångs skull. Det är inte ofta jag är. Jag brukar ju liksom sitta i förarsätet och köra. Men jag tänkte att idag får någon annan köra helt enkelt. Då kommer de här. Nej, tack så åka. Där, du kan ju hoppa på stenarna ut. Ja. En 3,5 är det va? Det där kommer det ut till. Där står det. Oh, man kör. Ser du något? Vad är det? Och det var en sten för huvudet där. Ja, den kan jag nästan få på mig. Ja. Nej, de stod ju på någon liksom där det var en massa stenar. Någon är ju ner där. Han står där. Jaha, det är ju bron. Så där. Vägbron. Ja. Jag står... Det är en grönfärgad sten. Det är inte det här. Det är inte det här. Nej. Nej. Där var den. Ska jag hitta samma ställe också? Ja, det kommer. Då ska du gömma den också. Ja, men här var ju en nice ställe. Han har fått ingen där. Ja, där var det. Tror vi hittar här då? En T4. Se om vi behöver vadarbyxor. Den har vi här i. Pannlampan är med oss också. Spännande.
Ja, det är inte mycket vatten här. Ska du gå in i tanken nu? Jag ser det nu. Ja, och du tänker att du ska gå ner eller? Utan vadarbyxor? Det är jättegrunt. Ja, då kan jag bara... Det är så här, det är så skorna som går in. Ja, eller så tar du bara barfota. Alltså jag behöver... Nej, jag har ju telefonen om jag får fram den. Vi har ju pannlampor med oss också. Ja, det har vi också. Det är typ 5 cm djupt. Ja. Nej, inte ens det. Kan du räcka dig in inne? Ja, och när jag är framme vid cashen. Ja, där är jag hittat. Bra jobbat! Hon är toksnabb, hon bara hoppade rakt in i röret. Det gled på magen! Ja, inte riktigt så kanske, men... Nu är den nersparad. Tänker du gå rakt igenom eller? Ja. Det kanske är lättare så. Ja. Än att liksom backa tillbaks. Ja. Ja. Går det bra? Ja. Ja. Och här vid röret tackar jag så mycket för att ni har tittat på den här äventyret från Örebro. Och det är snart ute på andra sidan. Glöm inte att slänga in en prenumeration. Gilla och dela, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då! Ja, hon kommer ut!